Lektion 1. Navigera i svåra samtal på arbetsplatsen. God eftermiddag, Anna. Jag hoppas att du mår bra idag. God eftermiddag, John. Jag mår ganska bra, tack. Vad för dig hit idag? Jag ville diskutera ett utmanande ämne. Hur man närmar sig svåra samtal på jobbet. Det är en kritisk fråga. Att navigera i dessa konversationer kräver både skicklighet och känslighet. Jag håller helt med. Vilka åtgärder vidtar du för att förbereda dig för sådana diskussioner? Jag brukar börja med att tydligt definiera frågan jag vill ta itu med. Tydlighet är viktigt. Tydlighet hjälper till att sätta scenen för effektiv kommunikation. Repeterar du vad du vill säga? Ja, det gör jag. Att öva i förväg gör att jag kan formulera mina tankar tydligare. Det är en smart strategi. Hur hanterar du dina känslor under dessa samtal? Jag försöker hålla mig lugn och sammansatt. Att ta djupa andetag kan hjälpa till att lindra ångest. Djup andning är verkligen till hjälp. Att upprätthålla en jämn inställning kan påverka konversationen positivt. Jag påminner mig också om att lyssna aktivt. Att förstå den andras perspektiv är avgörande. Aktivt lyssnande visar respekt. Det kan också avslöja underliggande frågor som behöver åtgärdas. Föredrar du att ha sådana samtal personligen eller virtuellt? När det är möjligt föredrar jag personliga diskussioner. Kroppsspråk kan kommunicera mycket. Jag håller med. Personliga interaktioner möjliggör mer äkta anslutningar. Har du någonsin stött på en särskilt svår konversation på jobbet? Ja, jag var en gång tvungen att ta itu med ett prestationsproblem med en kollega. Det var utmanande. Det låter tufft. Hur närmade du dig det? Jag började med att erkänna deras styrkor innan jag diskuterade förbättringsområdena. Det är ett klokt förhållningssätt. Att balansera positiv feedback med konstruktiv kritik kan lindra spänningen. Exakt. Det hjälper den andra personen att vara öppen för feedback. Hur viktigt tycker du att det är att följa upp efter sådana samtal? Det är mycket viktigt. Uppföljning visar att du bryr dig och är investerad i deras framgång. Jag håller med. Det kan också bidra till att förstärka de punkter som diskuteras och spåra framsteg. Har du någonsin varit tvungen att hantera konflikter som härrör från dessa samtal? Lyckligtvis har konflikterna varit minimala. Jag tror dock att en snabb hantering av problem kan förhindra eskalering. Det är en värdefull strategi. Proaktiv kommunikation leder ofta till upplösning. Hur hanterar du någon som blir defensiv under en svår konversation? Jag förblir lugn och empatisk. Att erkänna sina känslor kan hjälpa till att sprida defensivitet. Det är ett utmärkt råd. Empati kan skapa en mer samarbetsatmosfär. Jag försöker också hålla fokus på frågan, inte personen. Det är viktigt att skilja beteende från karaktär. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det uppmuntrar till diskussion snarare än personangrepp. Har du någonsin fått utbildning i hur du hanterar svåra samtal? Ja, jag deltog i en workshop. Det gav användbara tekniker för att navigera i olika scenarier.
Det låter fördelaktigt. Kontinuerligt lärande kan utrusta individer med bättre färdigheter. Absolut. Tror du att dessa samtal kan leda till personlig tillväxt? Ja, de kan. Att delta i svåra diskussioner främjar ofta motståndskraft och öppnar dörren för förbättringar. Jag håller med. Att omfamna obekväma samtal kan i slutändan förbättra dynamiken på arbetsplatsen. Vilka råd skulle du ge någon som kämpar med att inleda dessa diskussioner? Jag föreslår att du börjar smått. Att öva med mindre känsliga ämnen kan bygga förtroende. Det är praktiska råd. Gradvis exponering kan göra en betydande skillnad. Tack för denna upplysande diskussion, Anna. Dina insikter är mycket värdefulla. Tack, John. Jag njöt av vårt samtal om ett så viktigt ämne. Låt oss fortsätta att utforska fler strategier för effektiv kommunikation i framtiden. Lektion 2. Kraften i årliga mål. God morgon, Anna. Det är alltid ett nöje att se dig. God morgon, John. Nöjet är mitt, som alltid. Vilket ämne utforskar vi idag? Jag ville prata om att sätta upp årliga mål. Sätter du upp mål för dig själv varje år? Ja, det gör jag. Jag tycker att det är till stor hjälp att fastställa tydliga mål i början av varje år. Det låter jättebra. Hur bestämmer du vilka mål du ska sätta? Jag reflekterar över mina tidigare års prestationer och områden för förbättring. Det hjälper mig att identifiera prioriteringar. Det är ett smart tillvägagångssätt. Har du en specifik metod för att sätta dessa mål? Jag använder vanligtvis SMART-kriterierna: specifik, mätbar, uppnåelig, relevant och tidsbunden. Det är mycket effektivt. Det säkerställer att dina mål är väldefinierade och uppnåbara. Exakt! Till exempel, istället för att säga jag vill komma i form, skulle jag säga jag kommer att träna 3 gånger i veckan i 30 minuter. Det är ett tydligt och uppnåeligt mål. Har du märkt någon skillnad sedan du började med denna övning? Ja, att spåra mina mål har förbättrat mitt fokus och motivation. Jag känner en större känsla av prestation. Det är uppmuntrande. Hur ofta granskar du dina mål under året? Jag granskar dem vanligtvis kvartalsvis. Detta gör att jag kan bedöma mina framsteg och göra justeringar om det behövs. Kvartalsrecensioner låter rimliga. Det håller dina mål fräscha i ditt sinne. Ja, jag skriver också ner mina mål och placerar dem där jag kan se dem dagligen. Detta är en utmärkt påminnelse. Synlighet kan öka engagemanget för dina mål. Har du satt upp årliga mål för dig själv, John? Jag fokuserar vanligtvis på personlig och professionell utveckling. Det är ett klokt förhållningssätt. Att balansera båda områdena bidrar till den totala tillväxten. Jag håller med. Till exempel satte jag ett mål att förbättra mina talfärdigheter i år. Det är en värdefull färdighet. Hur planerar du att uppnå det? Jag har anmält mig till en lokal talningskurs och kommer att träna regelbundet. Det är ett bra sätt att få förtroende. Har du tänkt på dina framsteg hittills? Jag känner mig mer bekväm att prata inför grupper.
Kursen har varit fördelaktig. Det är ett utmärkt framsteg. Jag tror att granskning och justering av mål är avgörande för framgång. Absolut, flexibilitet kan hjälpa dig att anpassa dig till alla utmaningar som uppstår. Vilka utmaningar har du mött för att uppnå dina mål? Tidshantering är ofta en utmaning. Livet kan bli upptaget och överväldigande. Jag förstår helt. Att balansera flera ansvarsområden kräver noggrann planering. Jag prioriterar uppgifter med hjälp av en veckoplanerare. Detta hjälper mig att hålla mig organiserad och fokuserad. Det är en bra strategi. Organisation kan avsevärt öka produktiviteten. Vilka mål har du satt upp för dig själv i år? Jag planerar att lära mig ett nytt språk. Det har alltid varit en personlig dröm för mig. Det är ett fantastiskt mål. Språkinlärning öppnar många möjligheter. Ja, det gör det. Jag började använda en språkapp och öva varje dag. Konsekvens är nyckeln i språkinlärning. Hur håller du motivationen hög? Jag sätter små milstolpar, som att lära mig 10 nya ord varje vecka. Att fira dessa prestationer håller mig motiverad. Det låter effektivt. Små belöningar kan förbättra inlärningsupplevelsen. Har du funderat på några årliga mål för nästa åren? Jag har börjat brainstorma. Jag skulle vilja förbättra mina matlagningskunskaper och prova nya kök. Det låter spännande. Att lära sig att laga nya rätter kan vara mycket givande. Det kan det verkligen. Jag tror att matlagning också kan vara ett underbart kreativt utlopp. Jag håller med. Tack för att du delar dina mål och strategier, John. Tack, Anna. Jag uppskattar också dina insikter. Låt oss fortsätta att motivera varandra i våra sysslor. Lektion 3. Mode som en form av självuttryck. God kväll, Anna. Jag hoppas att du har en fantastisk dag. God kväll, John. Jag mår verkligen bra, tack. Vad diskuterar vi idag? Jag ville utforska modens roll i självuttryck. Vad är dina tankar? Mode är en viktig form av självuttryck för mig. Det speglar min personlighet och humör. Jag håller helt med. Kläder kan förmedla mycket om ens identitet. Hur väljer du dina kläder? Jag väljer ofta bitar som resonerar med mina nuvarande känslor. Färger och stilar kommunicerar mina känslor effektivt. Det är intressant. Tror du att trender påverkar dina val? Trender spelar verkligen en roll, men jag föredrar att integrera dem på ett sätt som känns äkta för mig. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Att blanda personlig stil med trender kan skapa ett unikt utseende. Exakt! Jag tror att mode borde vara en förlängning av vem du är, inte en begränsning. Har du någonsin känt press att anpassa dig till vissa modetrender? Ja, ibland. Sociala medier kan skapa orealistiska standarder. Det är sant. Plattformar lyfter ofta fram specifika stilar som kanske inte resonerar med alla. Jag strävar efter att fokusera på det som får mig att känna mig säker snarare än att bara följa trender. Det är bemyndigande.
Förtroende lyser ofta igenom när man är bekväm i sin klädsel. Har du en speciell stil som du tycker om att uttrycka? Jag föredrar ett klassiskt men ändå modernt utseende. Jag tror att det förmedlar sofistikering. Klassiska stilar kan vara mycket eleganta. Vilka saker anser du vara viktiga för din garderob? Jag anser att skräddarsydda kostymer och kvalitetsskor är viktiga. De lyfter vilken outfit som helst. Det är bra val. Kvalitetsbitar tenderar att hålla längre och göra ett polerat intryck. Hur väljer du bitar till din garderob? Har du en specifik process? Jag prioriterar mångsidighet. Jag letar efter objekt som kan utformas på flera sätt. Mångsidiga bitar ger stort värde. De kan anpassa sig till olika tillfällen. Exakt. Jag fokuserar också på hållbarhet. Att välja etiskt tillverkade kläder är viktigt för mig. Hållbarhet inom mode blir allt viktigare. Fler människor inser dess betydelse. Ja, och jag tror att våra val kan påverka miljön positivt. Har du hittat några varumärken som överensstämmer med dina hållbara värderingar? Jag har upptäckt flera. Vissa varumärken fokuserar på att använda miljövänliga material och rättvisa arbetsmetoder. Det är uppmuntrande. Att stödja sådana märken uppmuntrar ansvarsfull konsumtion. Verkligen. Mod bör inte komma på bekostnad av planeten. Tror du att vårt sätt att klä oss också kan påverka vårt beteende? Ja, definitivt. Att bära något som får mig att må bra ökar mitt självförtroende och humör. Det är ett spännande perspektiv. Modepsykologi är en viktig aspekt av självuttryck. Jag tror att kläder också kan påverka hur andra uppfattar oss. Första intryck spelar roll. Mycket sant. Mode kan fungera som ett kraftfullt kommunikationsverktyg i sociala interaktioner. Har du upplevt några stunder där din outfit förändrat dagens gång? Ja, jag bar en gång en skräddarsydd kostym till ett viktigt möte. Jag kände mig säker och redo. Det är ett perfekt exempel. Att klä sig bra kan ha en betydande psykologisk inverkan. Vilka råd skulle du ge till någon som utforskar sin personliga stil? Jag skulle föreslå att experimentera med olika utseende. Upptäck vad som får dig känna dig bekväm och äkta. Det är ett utmärkt råd. Att prova nya saker kan förbättra ens förståelse för självuttryck. Tack för denna engagerande konversation, John. Jag tyckte om att diskutera mode och självuttryck med dig. Tack, Anna. Dina insikter är alltid upplysande. Låt oss fortsätta utforska dessa viktiga ämnen i våra framtida diskussioner. Lektion 4. Kontinuerligt lärande, mitt i upptagna scheman. God eftermiddag, Anna. Jag hoppas att du mår bra idag. God eftermiddag, John. Jag mår ganska bra, tack. Vad tänker du på? Jag ville diskutera utmaningen med kontinuerligt lärande, särskilt när man är upptagen. Hur fortsätter du att lära dig mitt i ditt hektiska schema? Det är ett intressant ämne. Jag tror att det är viktigt att prioritera lärande, även under hektiska tider. Jag håller helt med. Vilka metoder använder du
för att integrera lärande i din dagliga rutin? Jag gillar att avsätta små tidsblock varje dag för läsning eller onlinekurser. Även 20 minuter kan vara effektiva. Det är ett smart tillvägagångssätt. Korta, fokuserade sessioner kan göra en betydande skillnad över tid. Exakt. Jag tycker också att lyssna på pedagogiska podcasts medan du pendlar är ett bra sätt att lära sig på språng. Podcasts är en utmärkt resurs. De låter dig absorbera information passivt medan du multitaskar. Ja, det gör de. Jag väljer ofta ämnen som intresserar mig eller relaterar till min karriär. Det är en klok strategi. Att lära sig något relevant kan öka motivation och retention. Har du funderat på att använda appar för snabb inlärning? Ja, det finns flera fantastiska appar som erbjuder bitstora lektioner om olika ämnen. Jag använder en som heter Duolingo för språkinlärning under mina lediga stunder. Det är ett bra val. Daglig övning, även om den är kort, hjälper till att stärka lärandet. Jag försöker också integrera lärande i mina dagliga aktiviteter. Till exempel kan jag läsa artiklar relaterade till mitt område under lunchpauser. Det är en produktiv användning av tiden. Att kombinera lärande med dagliga uppgifter kan göra det sömlöst. Har du använt några onlinekurser som passar in i ditt schema? Ja, jag anmäler mig ofta till kurser i eget tempo. De möjliggör flexibilitet, vilket är viktigt för min livliga livsstil. Kurser i egen takt är fantastiska. De gör det möjligt för eleverna att bestämma när de ska studera, vilket gör det lättare att anpassa utbildningen i livet. Tror du att ansvarsskyldighet spelar en roll i kontinuerligt lärande? Absolut. Att dela mål med vänner kan motivera dig att hålla fast vid dina inlärningsplaner. Det är en utmärkt idé. Gruppinlärning kan också främja diskussion och djupare förståelse. Ja, jag gick en gång i en studiegrupp för en professionell certifiering. Det var otroligt fördelaktigt. Låter som en berikande upplevelse. Att ha kamrater för att stödja dig kan förbättra inlärningsprocessen. Vilka tips skulle du ge till någon som kämpar för att hitta tid för lärande? Jag föreslår att du skapar ett schema. Att tilldela specifika tider för lärande kan hjälpa till att prioritera det. Det är ett utmärkt råd. Att ha en definierad rutin säkerställer konsistens. Dessutom skulle jag rekommendera att sätta uppnåbara inlärningsmål. Små milstolpar kan leda till större prestationer. Jag håller med. Att uppnå små mål ökar självförtroendet och motivationen. Har du någonsin stött på några hinder i din inlärningsresa? Ja, ibland blir livet överväldigande och lärandet tar baksätet. Det är en gemensam utmaning. Det är viktigt att vara försiktig med sig själv under hektiska perioder. Exakt! Att justera förväntningarna kan hjälpa till att minska stress samtidigt som man behåller fokus på lärande. Vad sägs om att engagera sig i lärande som en social aktivitet? Det kan vara mycket effektivt. Att diskutera vad du lär dig med vänner kan förstärka din kunskap. Jag håller med. Det gör inlärningsupplevelsen rikare när den delas med andra. Tack för denna insiktsfulla konversation, John. Dina tips och perspektiv är värdefulla. Tack, Anna. Jag uppskattar dina tankar om att upprätthålla kontinuerligt lärande mitt i hektiska scheman.
Lektion 5. Gemenskapens reparationshändelser. God eftermiddag, Anna. Jag hoppas att du njuter av din dag. God eftermiddag, John. Jag mår ganska bra, tack. Vad skulle du vilja diskutera idag? Jag ville prata om samhällsreparationshändelser. Har du någonsin deltagit i en? Ja, det har jag. Jag deltog i ett samhällsreparationsevenemang förra året. Det var en underbar upplevelse. Det låter intressant. Vilken typ av reparationer var du inblandad i? Jag hjälpte till att fixa små apparater som brödrostar och blandare. Många tog med sig sina trasiga föremål. Det är imponerande. Reparation av apparater kan spara både pengar och resurser. Exakt! Det främjar också hållbarhet genom att minska avfallet. Hur hörde du om evenemanget? Jag fick reda på det genom ett lokalt nyhetsbrev. De främjar ofta sådana aktiviteter. Det är en stor resurs. Gemenskapens nyhetsbrev kan ansluta invånarna till värdefulla evenemang. Det gör de verkligen. Själva evenemanget organiserades av volontärer från samhället. Det är inspirerande att se människor samlas för en gemensam sak. Var det många deltagare? Ja, valdeltagandet var imponerande. Människor i alla åldrar deltog, ivriga att lära sig och hjälpa. Det är fantastiskt. Det uppmuntrar samarbete och lärande bland samhällsmedlemmar. Verkligen. Många deltagare var angelägna om att lära sig att reparera föremål själva. Märkte du några specifika färdigheter som lärdes ut under evenemanget? Ja, flera volontärer demonstrerade lödning, sömnad och grundläggande elektronik. Det var informativt. Det är en värdefull färdighetsuppsättning. Att lära andra att reparera saker kan stärka dem. Absolut. Deltagarna lämnade evenemanget med nyvunnen förtroende för sin förmåga att fixa föremål. Hur kände du dig efter att ha deltagit i evenemanget? Jag kände mig nöjd och stolt över att kunna bidra. Det var givande att se människors tacksamhet. Det är hjärtvärmande. Att ge tillbaka till samhället främjar en känsla av tillhörighet. Jag håller helt med. Jag tror att samhällsreparationsevenemang också främjar en kultur för att dela kunskap. Att dela färdigheter är ovärderligt. Det kan skapa varaktiga kontakter bland invånarna. Har du funderat på att delta i ett liknande evenemang? Ja, jag skulle gärna vilja. Jag tror att det är ett utmärkt sätt att stödja samhället. Jag rekommenderar det. Att delta i sådana evenemang leder alltid till berikande upplevelser. Tycker du att dessa evenemang borde hållas oftare? Absolut. Regelbundna evenemang kan hjälpa fler människor och uppmuntra en reparationskultur. Det låter som ett bra initiativ. Det kan också bidra till att minska den slängkultur som finns idag. Ja, att främja reparation framför utbyte är avgörande för hållbarhet. Hur tror du att vi kan locka fler deltagare till dessa evenemang? Jag tror att främjande av den pedagogiska aspekten kan locka fler deltagare. Det är en utmärkt punkt. Att betona inlärningsmöjligheter kan vara tilltalande. Sociala mediekampanjer kan också hjälpa. De når en bredare publik snabbt.
Att använda sociala medier kan avsevärt öka synligheten. Det kan också locka yngre deltagare. Exakt! Att engagera ungdomarna är avgörande för framtiden för samhällsreparation. Vilka råd skulle du ge till någon som planerar ett samhällsreparationsevenemang? Jag föreslår samarbete med lokala organisationer. De har ofta värdefulla resurser och expertis. Samarbete kan definitivt öka effekten. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Tack John. Jag tyckte om att diskutera vikten av samhällsreparationsevenemang med dig. Låt oss fortsätta att utforska fler ämnen som främjar samhällsengagemang i framtiden. Lektion 6. Behärska tidsblockeringstekniker. God eftermiddag, Anna. Jag hoppas att du mår bra idag. God eftermiddag John. Jag mår ganska bra, tack. Vilket intressant ämne har du idag? Jag skulle vilja diskutera tidsblockering. Vilka är dina tips för effektiv tidsblockering? Tidsblockering är ett utmärkt sätt att hantera tid. Jag prioriterar uppgifter genom att ägna specifika tidsblock till var och en. Det är en smart teknik. Hur bestämmer du hur lång tid du ska avsätta för varje uppgift? Jag bedömer komplexiteten i varje uppgift. Vissa uppgifter kräver mer fokus och ansträngning, medan andra är snabbare. Det är vettigt. Har du använt tidsblockering för olika aspekter av ditt liv, eller bara arbete? Jag använder den för båda. Det hjälper till att balansera arbetsansvar och personliga åtaganden effektivt. Det är imponerande. Har du ett särskilt schema du följer? Jag brukar avsätta söndagskvällar för att planera min vecka. Jag skisserar uppgifter och fördelar tid för var och en. Planering i början av veckan låter effektivt. Anpassar du din plan dagligen efter behov? Ja, det gör jag. Jag granskar mitt schema varje morgon för att se till att det förblir realistiskt och uppnåeligt. Flexibilitet är viktigt. Hur hanterar du oväntade avbrott under dina tidsblock? Jag försöker begränsa distraktioner, men om avbrott inträffar bedömer jag deras brådska. Sedan justerar jag mitt schema därefter. Det är en klok strategi. Att anpassa sig till förändring utan att tappa fokus är en viktig färdighet. Absolut. Jag tycker att användning av en timer kan hjälpa till att upprätthålla fokus under varje block. Att använda en timer skapar en känsla av brådska. Det uppmuntrar produktiviteten. Ja, jag ställde in min timer i 25 minuter, följt av en 5 minuters paus. Denna teknik är känd som Pomodoro-tekniken. Jag har hört talas om den metoden. Pauser är avgörande för mental klarhet och laddning. Det är de verkligen. Jag använder pauser för att sträcka mig eller ta ett litet mellanmål. Det fräschar upp mitt sinne. Har du märkt en ökning av produktiviteten sedan du började blockera tid? Mycket så. Tidsblockering eliminerar överväldigande av en lång att-göra-lista. Det är uppmuntrande. Har du några andra tips för nybörjare som försöker blockera tid för första gången? Jag skulle rekommendera att börja med färre uppgifter. Börja med bara 2-3 block dagligen. Det är praktiska råd. Att gradvis öka antalet uppgifter kan bidra till att bygga förtroende.
Ja, och överväg att använda digitala verktyg eller planerare. De kan förbättra organisationen. Digitala verktyg kan hjälpa till att visuellt hantera tidsblock. Vilka appar rekommenderar du? Jag gillar särskilt Todoist och Trello. De är användarvänliga och effektiva för tidshantering. De låter hjälpsamma. Har du upplevt några utmaningar när du implementerar tidsblockering? Först var det utmanande att uppskatta hur lång tid uppgifterna skulle ta. Jag lärde mig med tiden att förbättra min noggrannhet. Det är en vanlig svårighet. Att uppskatta tid kan ta övning. Verkligen. Jag reflekterar nu över mina slutförda uppgifter för att förfina mina tidsuppskattningar för framtida planering. Det är en bra övning. Kontinuerlig utvärdering leder ofta till förbättringar. Vad sägs om dig, John? Har du försökt att blockera tid? Ja, jag har nyligen börjat. Jag tycker att det hjälper till att hantera min dagliga arbetsbelastning bättre. Det är utmärkt. Vilka typer av uppgifter fokuserar du på? Jag tilldelar block för både arbetsrelaterade uppgifter och aktiviteter för personlig utveckling. Att balansera båda områdena är avgörande för den totala tillväxten. Hur ser du till att du håller dig till dina block? Jag använder påminnelser på min telefon. De hjälper mig att hålla mig ansvarig. Det är en bra idé. Ansvarsskyldighet kan avsevärt öka engagemanget. Vad anser du vara den viktigaste aspekten av tidsblockering? Jag tror att konsekvens är nyckeln. Att hålla sig till ett schema bygger vanor över tid. Jag håller med. Vanor kan leda till långsiktig framgång. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Tack, John. Jag tyckte om att diskutera tidsblockering och produktivitetsstrategier med dig. Låt oss fortsätta utforska effektiva tidshanteringstekniker i framtiden. Lektion 7. Utvärdera tekniska nyheter. God eftermiddag, Anna. Hoppas ni får en produktiv dag. God eftermiddag, John. Jag mår bra, tack. Vilket ämne har du i åtanke idag? Jag ville diskutera hur man utvärderar tekniska nyheter. Det är viktigt att urskilja trovärdig information. Det är ett mycket relevant ämne. Med så mycket information tillgänglig är det viktigt att utvärdera källor. Absolut. Vilka strategier använder du för att bedöma trovärdigheten hos en tekniknyhet? Jag börjar med att kolla källan till berättelsen. Etablerade och välrenommerade publikationer ger ofta mer tillförlitlig information. Det är ett gediget tillvägagångssätt. Kännedom om trovärdiga källor kan avsevärt förbättra bedömningen. Jag letar också efter författarens kvalifikationer. En författare med expertis inom teknik är mer benägna att presentera korrekt information. Det är en utmärkt punkt. Att förstå författarens bakgrund lägger till sammanhang till artikeln. Dessutom överväger jag publiceringsdatumet. Tekniken utvecklas snabbt och de senaste nyheterna är ofta mer relevanta. Aktualitet är verkligen avgörande. Äldre berättelser kan innehålla föråldrad information. Jag korsrefererar också nyheterna med andra pålitliga källor. Det hjälper till att bekräfta riktigheten av informationen. Det är en smart strategi.
Att jämföra olika perspektiv kan ge en mer heltäckande bild. Har du någonsin stött på vilseledande tekniknyheter? Ja, jag har. Sensationella rubriker kan ofta överdriva fakta eller vilseleda läsare. Det är olyckligt. Sådana metoder kan skapa förvirring och misstro. Jag tycker att det är viktigt att vara försiktig. Att läsa bortom rubrikerna är avgörande för att förstå hela historien. Absolut. Många artiklar ger nyanserad information som inte fångas i rubriker. Vilken roll spelar bilder och infografik i din utvärderingsprocess? Visuella bilder kan förbättra förståelsen, men de kan också manipuleras. Jag bedömer deras relevans och noggrannhet. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Bilder bör stödja innehållet snarare än att distrahera eller vilseleda. Dessutom uppmärksammar jag kommentarerna eller diskussionerna som följer artikeln. Dessa kan ge värdefulla insikter. Att engagera sig i samhället kan hjälpa till att klargöra olika åsikter och stärka trovärdigheten. Har du funderat på hur artikelns presentationsstil påverkar din utvärdering? Ja, tonen och professionalismen i skrivandet kan indikera trovärdighetsnivån. Verkligen! En välstrukturerad artikel återspeglar ofta grundlig forskning och eftertänksamhet. Tror du att tekniknyheter bör innehålla potentiella fördomar? Ja, att känna igen partiskhet är nyckeln. Många publikationer har specifika perspektiv som kan påverka deras rapportering. Jag håller med. Att förstå dessa fördomar möjliggör en mer informerad tolkning av nyheterna. Vilka verktyg använder du för att verifiera information när du utvärderar en berättelse? Jag hänvisar ofta till faktakontrollwebbplatser. De ger en trovärdig analys av olika påståenden. Faktakontrollwebbplatser är ovärderliga. De hjälper till att klargöra eventuell felinformation snabbt. Hur ofta utvärderar du tekniknyheter kritiskt? Jag gör det till en vana att kritiskt utvärdera nyheter dagligen. Att hålla sig informerad kräver noggrann granskning. Det är lovvärt. Ett kritiskt tänkesätt är viktigt i dagens informationsålder. Har du någonsin delat dina utvärderingstekniker med andra? Ja. Jag diskuterar ofta dessa färdigheter med vänner. Jag tror att alla borde lära sig att utvärdera nyheter kritiskt. Det är ett värdefullt bidrag. Att lära andra kan främja en mer informerad gemenskap. Vilka råd skulle du ge till någon som är ny på att utvärdera tekniknyheter? Jag skulle rekommendera att börja med välrenommerade källor och öva kritiska läsfärdigheter. Med tiden blir det lättare. Det är ett utmärkt råd. Att utveckla ett kritiskt tänkesätt är nyckeln till att navigera tekniknyheter effektivt. Tack för detta upplysande samtal, John. Tack, Anna. Jag tyckte om att diskutera utvärderingen av tekniska nyheter med dig. Lektion 8. Glädjen med hemlagad komfortmat. God kväll, Anna. Jag hoppas att du njuter av din dag. God kväll, John. Jag mår verkligen bra, tack. Vad skulle du vilja diskutera idag? Jag ville prata om komfortmat. Vilka är dina hemlagade komfortmat? Det är ett härligt ämne. Jag älskar absolut hemlagad makaroner och ost. Det ger tillbaka goda minnen.
Makaroner och ost är en klassisk komfortmat. Vad gör det speciellt för dig? Det påminner mig om barndomsmiddagar med min familj. Det är något nostalgiskt över det. Jag förstår. Komfortmat har ofta sentimentalt värde. Har du något speciellt recept? Ja, jag använder en blandning av cheddar och mozzarellaost. Kombinationen skapar en krämig konsistens. Det låter läckert. Bakar du den eller serverar den spishäll? Jag bakar vanligtvis den för en gyllene skorpa. Det lägger till ett extra lager av smak. Bakning skapar en så härlig konsistens. Vilka andra komfortmat tycker du om? Jag älskar också hemlagad kycklingsoppa. Det är lugnande, särskilt under kallt väder. Kycklingsoppa är en komfortklassiker. Använder du några speciella ingredienser? Jag lägger till massor av grönsaker, som morötter, selleri och lök. Färska örter förstärker smaken också. Färska ingredienser gör stor skillnad. Lagar du ofta denna maträtt? Ja, jag gör det regelbundet. Det är lätt att förbereda och perfekt för matlagning. Det är ett praktiskt tillvägagångssätt. Vad sägs om desserter? Har du en favoritdessert för komfortmat? Jag älskar chokladkakor. En varm kaka färsk ur ugnen är ren lycka. Chokladkakor är verkligen härliga. Bakar du dem ofta? Jag försöker baka dem minst en gång i månaden. Det är en rolig aktivitet som ger glädje. Bakning kan vara terapeutiskt. Vad är din hemlighet för den perfekta kakan? Jag använder alltid brunt socker. Det ger fukt och rikedom till kakorna. Det är ett värdefullt tips. Jag måste prova nästa gång jag bakar kakor. Det borde du definitivt göra. Vad sägs om dig? Vilka är dina favoritkomfortmat? Jag finner tröst i hemlagad lasagne. Det är varmt och mättande. Perfekt för familjesammankomster. Lasagne är en underbar komfortmat. Vilka ingredienser använder du? Jag lägger pasta, ricottaost, mozzarella och en rik marinara-sås. Det tar tid, men det är värt det. Det låter gott. Gör du det för speciella tillfällen? Ja, det är ofta en mittpunkt för familjemiddagar. Alla ser fram emot det. Det måste vara en fantastisk upplevelse. Har din familj några andra traditionella recept? Ja, vi tycker också om gryta. Det sjuder i timmar och skapar mjukt och smakrikt kött. Pottstek är en så tröstande maträtt, särskilt i kyligt väder. Det är det verkligen. Aromen fyller huset med värme. Hur tycker du om att dela recept med vänner? Jag älskar att dela recept. Det bygger anslutningar och möjliggör kulinarisk utforskning. Verkligen. Att överföra recept kan bevara familjetraditioner. Har du några familjerecept som du värnar om? Ja, min mormors berömda äppelpajrecept är speciellt för mig. Det är en familjefavorit. Äppelpaj är en klassiker. Lukten av att baka måste väcka underbara minnen. Det gör det. Jag tror att mat har ett sätt att koppla oss till vårt förflutna. Absolut.
Komfortmat kan skapa en känsla av tillhörighet och nostalgi. Vilka råd skulle du ge till någon som vill prova att laga komfortmat? Jag föreslår att du börjar med enkla recept. Kännedom om grunderna bygger förtroende. Det är ett utmärkt råd. Lärande i steg kan leda till större kulinarisk kreativitet. Tack för denna härliga konversation, John. Jag tyckte om att diskutera våra favoritkomfortsmat. Tack, Anna. Din passion för hemlagad mat är verkligen inspirerande.